För mig så handlar träning och livet i det stora om att göra mitt bästa för att slipa min kropp och mitt psyke till perfektion. Robin Roos, thaiboxningsbakgrund, otroliga sparkar, håller högt tempo, alltid grym fys, lägger bra press på motståndarna, otroligt underhållningsvärde. Om ni kollar på mina matcher så kan ni se att jag älskar att sparka folk. Huvudmatchen kommer gå mellan Swedish Fight Gyms Adam Westlund och västeråsaren Robin Roos. Och den kommer gå i minus 77 kilo. Det blir perfekt, det kommer bli bra show. Jag kommer garantera att jag, så som jag förstått det, så är han inne för att kriga också, så det kommer bli roligt. Båda är tidigare svenska mästare i minus 77. Så att nu blir det ett avgörande slag om vem som är number one i Sverige i den vikten. Båda har ett extremt bra stående spel, där Robin Roos är en för detta thaiboxare med bra sparkar. Och Adam har ett väldigt fint rörelseschema och en brutal timing. Så jag ser verkligen fram emot en väldigt bra match. Men motståndaren är helt ointressant för mig egentligen. Och det här är bara ett test för mig själv igen. Om jag kan höja min nivå. Om jag kan ta mig ett steg längre i min strävan efter fulländning. Galan, Lord of the Cage, kommer arrangeras här i Gävle på Stora Gasklockan. Det är Swedish Fight Gym som står som arrangör och vi kommer vara framförallt professionella MMA-matcher som kommer arrangeras. Galan är heller inte bara ett idrottsarrangemang, utan det kommer vara livemusik, mat, dryck med mera. Så att det är 18-årsgräns som gäller. Jag vet att galan i Gävle kommer bli någonting utöver det vanliga och vi kommer göra vårt bästa för att ta tillbaka kampsporten till dess forna glans. Resultatet står redan skrivet i stjärnorna, men en sak kan jag ge mitt ord på, och det är att det kommer bli ett jävla slagsmål. Och han träffar Wilder! Lördag den 13 april, då kommer det smälla loss rejält här inne. För då arrangeras galan Lord of the Cage. Biljetter köper du på Tickster.